Hej alla! Idag ska vi spela en spel som heter Baby in Yellow. Så om ni gillar det här spelet som heter Baby in Yellow, den är inte ens jätteläskig. Det här spelet, så snälla followa min TikTok och subscriba min channel och likea. Snälla, jag vill ha 1 miljon likes. Så hoppas ni likar, så nu kör vi! Så nu ska vi se en baby yellow. Watch me. Vi behöver mata den. Det har inget gå. Okej. Här har vi en mjölk. Ja, den ser jätteglad ut. Vi changer den på table, så nu ska vi lägga den där. Oh, nej. Wee! Kom hit! Vi följer efter den. I kidnapped this. Jag changer den. Åh nej! Det drar inget. Där. Och jag slutat på det här spelet om jag kan. And baby Nilo. Oh, nej. Åh gud, den är arg.
Okej! Jag stängde min hörs. Men jag behöver slå den! Dumb baby! What do you do with this? Du är så på dig. Du ska inte vara scary. Okej. Okej, tack för video. Om jag spelade det här Baby in Yellow spel, så snälla subscriba och likea min video. Please subscriba till mig. Så hej då, jag älskar er alla. Och glöm inte att följa mig på TikTok.